startade i alla fall. Det var ju kul. Klart man längtar hem. Jag läcker lite vatten här från kylen. Alltså hemma är ju alltid hemma, men man kommer ju alltid hem. Och det är ju klart man längtar ut också. Jag arbetar ju då som motorman ombord på isbrytaren Frej. Vi har lagt oss här stilla i isen och väntar på det. Bara att kunna vakna på morgonen och du har ett islandskap med alla möjliga nyanser. Liksom. Det är ganska obeskrivligt faktiskt. Jag jobbar 4 veckor och är ombord. Sen så är jag hemma och är ledig i 4 veckor. Jag är ju ganska spontan som människa, tror jag. Och det har jag ju utrymme att vara också när man är ledig så mycket. Jag såg på Instagram att de har varit ute och hjälpt finnarna. Min mamma var ju ute på båtar och jobbade när jag var liten. Så det började ju bara med att jag följde med henne. Och där kom maskinchefen och han sa, nu går vi ner i maskin. Och så gav han mig en overall och en skiftnyckel. Jag tyckte det var så himla roligt så jag blev fast och blev kvar där. Och om jag fick sjöfartsintresset från mamma så fick jag ju bilintresset från pappa. Det kan ju vara något av det bästa som finns. Jag behöver inte ha musik på eller någonting, men alltså bara ut och åka. Det är så himla fritt mitt liv. Jag tror inte jag har någon visdomsord eller någonting mer än att det skulle väl vara han från Braveheart som skriker freedom typ. Det är väl det närmaste jag kan komma.